Dagen är uppe i Otan. Rickard Nilsson klipps in. Tänkte att skulle ta en titt på NIF 80, de som leder det bästa hockeybockelaget i stan med gula västen. Det är här mot Team Old Boys från Vadstena. Vad är ställningen? 3-0 till NIF 80? Ja. Här har vi Daniel Alfheim och Johan Andersson. Två föredettingar, eller vad ska man säga, Daniel? Så kan man kalla det. Men det är en... Dina två aktiva sporter i innebandy och ishockey, det är en korsning mellan de två då här. Det här är en grej som jag tycker är grymt kul, det passar mig ganska bra faktiskt. Ja. Men du spelade aldrig bandy själv förr? Jag spelade bandy upp till jag var 11 ungefär faktiskt. Ja. Så började jag hockey när jag var 11-12 någonstans där. Så var bandy fram dit, så jag har ju spelat bandy rätt många år ändå. Men ni är avlägsna i den här serien. Det finns bara en division numera i hockeybocken. Så är det nog, men alltså, inte överlägsna så jag inte säga. Det är många bra lag, så vi har spelat jämnt många matcher. Sen har vi lyckats vinna lite udda mot Svinster. Så man måste vara morgonpigg om man är hockeybockenspelare. Det får man ha. Jag hör till, men det är en bra start på lördagen tycker jag i alla fall. Ja. Jag gillar det. Är det ofta lördagmorgnar? Alltid lördagmorgnar. Första matchen 7, andra 8. Tredje 9 och sen sista vid 10-hugget. Ja. Så har man otur kan man åka på många 7 matcher då. Det är väl den värsta. Ja. Och sätta klockan 6 lördag morgon. Då får man ju gillat bra alltså, för att komma hit. Men det, efter det är skönt. Man kommer hem och äter frukost med familjen. Och, ja, jag gillar att man ser när man blir där. Ja. Ja, Niklas Karlsson sitter här, gammal storback i Mjölby AI. Vad länge sedan såg du? Tack detsamma. Är det bra eller? Ja, det är bra. Jättebra. Du är en av hörnstenarna i det här NIF 80 ju. Absolut. Ja. Självklart, det är ju styrback. Hur kommer det sig att ni leder serien då? Vi är jämnast. Ja, ja. Över hela laget. Hur är formen då? Personligen dålig i laget i hyfsat. Ja. Vi slipar in för det. Spelar du någon veteranbandy? Det är ju på de här tisdagskvällarna så eller? Tränar ibland, varit ganska dåligt. Ska tyvärr inte med till SM. Nej. Vad säger man när man ser i ert lag? Har ni någon speciell stjärna sådär, tycker du? Alfheim. Ja. Och Magnus Bengtsson. Ja, ja. Även Stolla. Vad är hemligheten med att vara bra i rinkbandy då? Mycket passningar och bra fart. Ja. Det gamla klassiska innebär, eller hockeybocken var ju stor i kanterna och spelade runt, men det klarar inte vi. Nej, ja. Så det är full snö som gäller. Bra du, vi ses. Ha det bra. Tack. Kalle! Ta mål just. Tjena, nu gick vår rätt. Hur är det formen? Nej, bra. Kan du åka skridskor? Nej. Ja. Vi kör hårt. Vad säger du om dagens match? Den är 3-0 här mot det Vadstena gäng här. Ja, det är väl ett av de sämre lagen i serien. Men du har spelat ishockey och man känner ju till bandy. Man känner ju till det som golf. Man ja, men det är ungefär samma här. Finns några likheter mellan golf och isport? Ja, bandy är nog väldigt lik golf. Ja, det är klart med klubba. Ja. Alltså, ja. Det funkar att skjuta i det här med. Ja. Har du en bag då med 9 klubbor när du kommer hit? Eller? Ja, och lite olika. Ja. Och en Hager som är gammal klubbsponsor åt mig som jag har lite olika klubbor. Det går åt. Ja. Ja, ha en fortsatt bra match då. Det ska jag ha. Ja, tack. Ha det bra. Ja, men... Se, vi kan få se ett mål. Där sitter ett mål. Och där har vi målskytt. Det är Alfheim. Ja, det är Daniel Alfheim. Det är svårt att känna igen i gallret. Och det är 4-0 och då lämnar vi från Klatenhallen när Rickard Nilsson kommer och byter här. Där fick du en assist där nu. Nej. Ja, andra sist då. Ja, NHL-assist. Ja, just det. Bra. Ha det gott. Stämmer, tack. Ja,